Hej och välkommen till Religion 1, för mig P.O. Särnammar, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Jag ska gå igenom hinduismen och det är några bilder som du ser. Det är totalt cirka, ja det är exakt 27 och det blir åtminstone 2 delar. Och hinduismen tänker jag är väldigt relevant idag för yoga har blivit väldigt populärt. Vi har Bollywood, det vill säga indisk film menar jag. Finns och spelas in och är stor. Och jag tänkte ge ett exempel på RRR så småningom. En spännande film som jag tycker faktiskt är bra. Och så har vi lite andra saker som tablas och mantra, det som man kan be. Men vi kommer till det sen. Nu tänkte jag att det börjar från början. Hinduism är, som jag uppfattade, en del av the circle of life. De religioner, hinduism, buddhism, naturreligioner, som handlar om livets kretslopp i någon mening. Och här särskilt återfödelsen. Det är ju, kan man uppfatta det som, en politistisk religion där det finns många gudar. Och en del menar att hinduismen är egentligen en monoteism, är bara en gud, fast den har flera former, gud alltså. När jag mötte hinduismen så var det väl först och främst i form av Indiana Jones och Temple of Doom. Och så här kunde det se ut då, och det är ju kanske inte representativt, men där mötte vi en gud. Och scenen finns på YouTube. Den kan vara ganska skrämmande. Vi ska inte se hela, men jag tänkte att jag ska ge en liten vink om hur man kan möta hinduism. Och att det kan vara lite kul att veta vad som är vad. Här ser vi en gud, men vad heter guden? It's a thuggy ceremony. They're worshiping Kali. Kali. Dödsguden. Have you ever seen anything like this before? Nobody's seen this for 100 years. Och så kommer en shamanliknande prästen in. Spola fram till den. Och här ser vi honom. Och så är det en person som kommer in och ska offras. Och då är inte det alls särskilt vanligt att man offrar djur. Eller för den delen människor i hinduismen, så den här filmen är ju inte representativ, men med hjälp av religion och religionskunskap så kan man förstå lite mer och sätta till exempel Kali i ett större sammanhang. Så småningom kommer en liten intressant scen och jag ska ta med den bara för att den kommer med lite senare i presentationen. Bali chadhoge, bali mangti kali ma, mukti degi kali ma, kali ma, kali ma, kali ma shakti de.
Ja, Shakti Devi Kalima. Och det är en del saker som sägs där som inte är helt utanför ramen, utan faktiskt någorlunda genomtänkt, upplever jag. Återkommer till det. Vad som är viktigare är de viktigaste religiösa begreppen, och där har vi till exempel karma, att gärningarna får konsekvenser. Karma betyder ju, ja, gärningar. Svårt att översätta rakt av kanske. Kastsystem i Indien, indisk tradition ska vi säga, det är förbjudet idag. Men annars så finns ett kastsystem att människor tillhör olika kast, och lägst är de oberörbara daliterna som uppfattas som religiöst orena, och högst är brahminerna, prästerna. Återkommer till det. Ett viktigt begrepp är också samsara, livets kretslopp, den ständiga återfödelsen, atman, själen, den personliga själen eller anden, brahman, världssjälen, ahimsa, icke-våld, som Mahatma Gandhi förespråkade under den period där Indien försökte bli fritt från kolonialismen från Storbritannien, eftersom det var en del av Storbritannien under en period. Avatar, en jordisk form av guden, och vi kan jämföra med filmen Avatar. Och det komplicerade ju lite hur man räknar hur många gudar finns det, för att då kanske det är så att en gud har flera former, flera avatarer. Är det en eller flera? Monoteism eller polyteism? Dharma, viktigt begrepp, plikt, dyker upp i en bok som heter Bhagavad Gita, där dharma ställs mot karma. Moksha, befrielse, ungefär som frälsning. Guru, en personlig andlig tränare. Och ashram, en kursgård där man kan möta sin guru. Och mantra, som betyder bön, recitation eller läsning. Och det kan vara väldigt kort. Om är det kortaste mantrat. Så finns det längre som innehåller till exempel Hare Krishna. Prasadam, det är offrad eller välsignad mat. Polyteism, som sagt var, många gudar. Och monoteism, en gud. Och det här gula, det är då grekiska ord. Och det vita är då indiska ord. Panteism, gudomlighet finns i allt. Och där kan man ju tänka på Brahman, världssjälen, som liksom genomsyrar allt. Rent och orent är ett viktigt begrepp i många religioner, så även här. Som hindu är det viktigt att vara ren, tvätta sig och på sig rena kläder. Reningsriter är vanliga för att uppnå andlig renhet. Och Ganges är ganska smutsig flod, men renande och tvätta bort dålig karma. Födslar och dödsfall i familjen skapar religiös orenhet, och den kan tas bort med speciella riter. Och då kallar man gärna på sin präst, sin brahmin, som utför dem. Här ser vi ett husaltare, och det är lite dålig upplösning. Kanske kan du ändå se att det här är ett aktivt altare, för ljusen brinner, kan man se där i alla fall, ljusen. Och så finns det statyer, och det finns gudabilder, och det finns offer då, i form av mat, lite mandlar, russin kanske det är, och apelsin, vindruvor, banan och äpple. Och det är inte ovanligt att alla typer av religioner har något slags altare hemma. Även katoliker har, kanske inte altare, men ja, ett hörn någonstans där man har ett kors, bibel, kanske ett ljus som man kan tända om man är kristen eller katolik, eller vilken form av religion man än ägnar sig åt, och buddhister också. Riter är religiösa, kallas religiösa handlingar,
riter alltså. Och en praktiserande hindu utför riter, gör alla religiösa människor i och för sig riter. Och puja, ett speciellt indiskt ord som betyder dyrkan, morgonritualer är ju viktiga för många hinduer. Och så här kan det se ut på morgonen, att man tvättat sig. Om man råkar ha skorna på sig så tar man av dem. Tänder ljus, rökelse, offrar lite mat. Vegetariskt då i huvudsak, det är bara kali. I stort sett bara kali som tar emot köttoffer. Alla andra vegetariskt. Så läser man en bön, ett mantra. Och efter att ljuset har slocknat så kan man äta den offrade maten som kallas prasad. Och allt det här kan man få se på och förstå lite bättre i filmen Från Sverige till himlen, hinduismen, som finns på YouTube på länken här. Jag tänkte jag skulle bara visa lite hur det kan se ut. Jag hoppas att du tittar på det här. Det finns 2 avsnitt. Och länken hänvisar till det första. Så här kan det se ut då. Intresset för religion och andlighet är så stort för så många. På min resa genom Sverige träffar jag människor som alla har en sak gemensamt. De har funnit en tro som ger deras liv mening. Det Anna Lindman, reportern, säger här, det är ju liksom temat för hennes serie, och har du haft religion med mig så kommer du få se fler reportage då i hinduism, buddhism, judendom, kristendom, där Anna åker runt och intervjuar människor som är aktiva och lever med sin religion. För religion är ju inte dött på något sätt, utan det är väldigt levande för många människor. Och då tänkte jag bara skulle se lite på ett husaltare som Naina har, som hon heter i filmen. Jag ska se om jag hittar något här. Ja, jag har en bra liten introduktion till hinduismen. Vi kan ta det med. Ett ögonblick här. Ja. Vi kan ta allting här. Ursäkta, jag hoppar lite här. Som sker nere i svärmors sovrum. Här inne finns nämligen husets heligaste plats. Oj, många gudar. Är det många gudar här? Ja, det är en hel del har lite missuppfattningen att hinduismen har jättemånga gudar. 3600 000 gudar. Men det är inte så, utan Gud är bara en. Utan Guds olika kvalitet symboliserar varje avbild. Okej, så det är en gud. För dig är det en gud, men det finns väldigt många olika bilder av Gud. Ja, många precis. Olika sidor av Gud. Ja, precis. Sidor och kvalitet av Gud. Ja. Hinduismen är ett samlingsnamn på olika religiösa uttryck som vuxit fram i Indien ända sedan 1500-talet före vår tideräkning. Så hinduer tro kan se väldigt olika ut. Vissa tror som Naina på en gud och andra tror på flera gudar. Men gemensamt för alla hinduer är tron på karma, reinkarnation och synen på kon som ett heligt djur. Det finns idag omkring 1 miljard hinduer i världen, de flesta i Indien. Själva kallar de ofta sin tro för Sanatana Dharma, som betyder den eviga läran eller den eviga sanningen. Tomeva vidya dravinam tomeva tomeva sarvam mama deva deva. Vad betyder det mantrat nu som du sjöng? Det betyder att Gud, du är min mamma, du är min pappa, du är min bror, du är min vän. Du är min kunskap och du är min välfärd. Så att vad du gör för mig, det är den bästa för mig. Jag accepterar. Känner du att Gud hör dig när du... Ja, absolut. Absolut. Gud finns inom mig. Så att det är min tro att Gud hör dig. Stark tro. En praktisk fråga. Lämnar man det man har offrat i skåpet här? Eller vad gör tills att den slocknar.
Okej. Mm. Vad gör man sen då? Sen man äter det. Ja. Mm. Det är prasad. Sen äter man det prasad. Mm. Och den, det är just att den mat man offrar till gudar har gjort genom årtusenden. Det har alltid varit först att man lämnar fram då, var en lämnar fram, det man kan ge till templet, till, om det är en stor fest då är det ju till templet då. Och det kan vara romerskt, det var grekiskt, det var judarnas tempel. Templet som har funnits genom årtusenden. Och sen kan man dela, det offras till Gud och sen delar alla som är på platsen vid templet på den här offrade maten och har en stor fest tillsammans med guden, tillsammans med varandra, tillsammans med prästerna. Så har ju religion fungerat, liksom varit ett socialt kitt för alla de människor som har deltagit. Och man gör detta vid olika fester och då har man ju allmänheten en festkalender. Precis som vi har en festkalender som är orienterad kring kristendomen då. Och till jul så har vi ju fest och påsk har vi fest till exempel. Då så. Den heliga kon. Ja, det var ju en del utav detta med det religiösa specifikt för hinduismen över hela den indiska kontinenten. Den helig ko kan man säga om saker som inte får ändras eller kanske nämnas eller ja, som är lite speciella, lite tabu nästan. Kon i hinduismen har en helig status, ett slags föredöme för människan, lugn, givmild och fredlig. Att slakta ko, äta ko är otänkbart. Men mjölk och smör är uppskattat även som offer. Så man kan smycka sin kossa. Ser man en ko på gatan i Indien, för det finns mycket djur på gatorna, då är det nästan alltid så att det är inte en ko som ingen bryr sig om. Utan det finns någon liten kille, någon tjej i närheten som vakar över den. Och människor går fram till kossan och offrar mat till den. Eftersom det är ett heligt djur så kan man köpa gräs, man kan köpa mat till kossan av någon annan person. Och sen gå fram och offra det. För att få tur den dagen, för att få en bra start kanske på morgonen. Ja, det indiska landskapet är ju väldigt grönt. Det är en varm, kanske till och med het, djungelliknande natur. Och här är ju inte problemet i hinduismen är inte döden utan överflödet av liv, händelser, intryck, återfödelse, samsara. Målet är moksha, att slippa samsara och slippa återfödas för brahminer, de som är högst upp i samhällsstegen. För vanliga människor så gäller det att överleva dagen. Och kanske få en bättre återfödelse nästa liv för att liksom gå vidare i samhällsstegen. Det finns tre huvudspår i hinduismen och de har olika uppfattningar av moksha, olika vägar dit. Moksha. Målet, jag sa målet är moksha, slippa återfödas, men det är bara för eliten. Så vägar till moksha då. Gärningarnas väg. Man utför de rätta ritualerna, offrar till gudarna, ger gåvor till templen, är vänlig mot djur, undviker kött. Man samlar god karma till ett bättre liv, till en bättre återfödelse. Övningarnas väg. Genom yogaövningar, koncentrationsövningar för kropp och själ, ska man uppnå den mystiska känslan att vara ett med allt, ett med Brahman. Därmed bromsar man den här möjligheten eller risken att bli återfödd utan man går in i världssjälen även efter döden då. Kunskapens väg, det är den filosofiska hinduismen. Genom att studera heliga texter och lyssna på sin guru ska man förstå
de djupaste sambanden i livet, att allt egentligen är ett och samma brahman. Så då går man genom förståndet. Kärlekens väg, bhakti fromhet kallas det, genom att helt hänge sig till en gud, till, som till exempel Vishnu, Rama eller Krishna, kommer kärleken att få sin belöning. Även här finns kanske möjligheten att nå brahman om kärleken utsuddar jag, du upplevelse, men det finns också ett annat mål, nämligen att nå till en slags himmelsrike då, där gudarna bor, där ens gud bor. Det här kan ju låta lite märkligt, men hinduismen är en religion av religioner kan man säga, men som har vissa gemensamma nämnare som gör att man kan kalla det för en religion. Om man förenklar något så finns det någonting, tre huvudspår: naturreligion, politism, med offerritualer till gudarnas ära. Det passar ju med gärningarnas väg. Det kan man kan också säga att det är en filosofisk religion som säger att det egentligen inte finns några gudar alls och inga människor heller för den delen. Allt är ett brahman och vi är lurade av Mayans slöja av okunskap, maximal konspiratorisk religion, och passar med kunskapens väg eller möjligen övningarnas väg. Man kan också se hinduismen som en monoteism, att alla gudar egentligen är en enda, som Naina tyckte i filmen vi såg. Några hävdar att detta är Krishna då. Efter livet kan man hamna i Krishnas himmel. Passa med kärlekens väg. Finns det något mer gemensamt? Finns det någon gemensam bibel eller text då? Och det gör det. Bhagavad Gita till exempel. Hinduismen har inte riktigt en enda helig text som bibeln är för kristna eller koranen är för muslimer. Men det finns många texter, väldigt många texter. Och det finns tre stora samlingar av heliga texter. Och här tänkte jag nämna dem. Vi har Vedaskrifterna och där finns till exempel Rigveda. Vi har Upanishaderna som är en slags filosofiska texter. Och vi har Mahabharata där Bhagavad Gita ingår, en yngre textsamling. Och den Bhagavad Gita är allmänt läst och erkänd och filmatiserad. Det finns också Ramayana till exempel, väldigt viktig också. Den tog jag inte med på PowerPointen. Varför så många inriktningar? Det har med tiden och att Indien är så stort. Man kan ju se hinduismen som en religion av religioner. Indien hänger ner som en subkontinent under de stora bergen i norr, Himalaya. Men vad gäller tiden så är det en kontinuerlig, människa har bott här väldigt, väldigt länge. Och all den religiositet som funnits över århundraden och årtusenden har lämnat spår i dagens religion. 3500 till 1500 före Kristus har vi Indusdalens civilisation här uppe som idag är Pakistan. Och 1500 före Kristus kom arianernas erövring. Och det betyder att ett folk, indoeuropeerna, invaderade. Precis som de också kommer till Europa och till Sverige. Där vi får det indoeuropeiska språket. Så att i Indien finns det också spår av indoeuropeiskt språk. Som mamma och pappa. Och andra språkdelar är likadana. Och då med arianernas erövring kommer Vedaskrifterna. Och det är ju hinduismen som naturreligion, gärningarnas väg. Sen 600-200 före Kristus kommer Upanishaderna, den filosofiska hinduismen, kunskapens väg. Och 200 före Kristus kommer Bhagavad Gita, den monoteistiska, en enda gud, hinduismen, kärlekens väg. Alla former av hinduism har uppkommit genom historien, lever kvar idag, mer eller mindre. Och som olika riktningar i samma gemensamma paraply. Som vi kallar hinduismen. Kastsystemet. Förenklat. Och här är huvudkasterna. Sen allt finfördelat i många underkaster. Och ni ska få se en bild här. Bilden illustrerar ju liksom indier med olika färger på kläderna. Inte kastsystemet. Men kastsystemet har färger alltså. Så brahmimerna
Det högsta kastet, prästerna, har vit färg. Det är 2% ungefär av befolkningen i Indien. Där kan vi se yrken som läkare, lärare, politiker. Och så är det med ett prästkast också. Vi har krigare som har färgen röd, ungefär 3% av Indiens befolkning. Där har vi poliser, administratörer och kanske också militärer. Företagare är gul, 15%. Där hittar vi jordägare, affärsmän, banktjänstemän. Och vi hittar arbetarbönder i det svarta kastet, 55%. Och ni ser att det här adderar inte upp till 100%, 2, 3, 15 och 55. Utan det finns ett jättestort underkast här då. Förlåt, arbetarbönder då. Det kastet där består av städare, byggarbetare, servicefolk. Men vad finns under det? Ja, där har vi de oberörbara, som de kallades också, daliter. 25%, de har fått färgen blå av mig, men de har ingen färg. Det är religiöst orena som hanterar döda djur av träde. Och gissningsvis, här gissar jag att de också tar hand om begravningarna som man kan se ut med, till exempel ut med Ganges. Begravningar som inte är begravning, utan det är ju att man, det är ju riter, men man eldar ju upp liken då. Inte begraver folk i jorden. Sen låter man gärna askan spridas i Ganges. Tempel är ju viktiga byggnader inom många religioner och särskilt kanske i hinduismen. Tempel finns för tillbedjan och offer. Vanligtvis fungerar det inte som i svenska kyrkan med gudstjänster. Men det finns också. Till templet går man ofta själv eller med familjen, offrar och ber. Särskilt vid högtider. Templen har olika status och uppfattas folkligt som mycket bra för karman och styrkan i bönen att be och offra vid högstatus tempel. Offergåvan överlämnas till templets präster som sköter liksom resten. I filmen kan vi om Naina från Sverige till himlen kan vi se att hon pysslar med ayurveda. Och ayurveda är ju en gammal indisk tradition som också står beskriven i vedaskrifterna. Ayurveda står för en hälsosam livsstil under hela livet och dess olika faser. Det finns tre energier, fick vi lära oss i filmen. Vata, som luft, rymd, vind. Pitta, eld och vatten, galla. Och kapha, vatten, jord. Och idag har jag översatt det till släp. Ayurvedisk läkarutbildning tar drygt 5 år i Indien. Och då vill jag jämföra med medeltidens förvetenskap, alkemin. Att vi hade 4 element eller kroppsvätskor. Och man kunde säga vidsunda kroppsvätskor länge som ett uttryck då. Då har vi Sangius, Kole, Milan och Flegma då. Och då kan man vara eller ha en sån sinnesstämning, vara en sån typ av människa då. Att man är sangviniker, koleriker, flegmatiker eller melankoliker. Beroende på vilken liksom huvudstämning man har och förhållande man har till livet. Då. Till de prövningar man möter. Som sangviniker då är man glad, koleriker då är man, brusar man upp väldigt lätt. Flegmatiker tror jag man är lite seg. Och melankoliker då är man ju lite sådär ledsam, dyster. Och därmed är det slut på del 1.